kör koncentrationen nu istället så att du får upp det. Pinsamt att fånga den på det viset. Ja, men plocka upp den nu istället. Du har hoven bakom den här nu. Och truppen. Ska jag hjälpa dig eller? Ja, jag får stanna och hjälpa dig då. Ja, vad säger du? Det är en... ja, en 3-4. Om du släpper den här så jag får leva. Ja, det är ju snällt. Ge dig. Ja! Nu så! Oj! Ganska fin. Ja, den är rätt fin alltså. Kanske ett halv kilo. Eller ser den felkrokad i stjärten? Nu filmar jag igen! Åh, vad är en kuva nu? Det är bara en liten guppe ju. Jag lånar lite lus. Vad fan, jag måste ju, du är svin. Oh, men skojar du? Den är inte ens trött. Filma bakom här. Filma och jävlar, fin det.